Nu får man säga du. Jag går till förvarmen. Jag måste ha med mig tjejerna. Och så med Rano igen. Jag tror att man lägger och filmar direkt. Sommaren fortsätter röka lite där när det bara regnar. Då är det jag. Jag är lite orolig. Nu blir det pang pang. Nej, stanna med Rano. Jesus. Jag vill ha min arm i behåll. Vad sitter han till den? Riktigt långt. Nej, men Molly, jag läser. Alice, du drar åt fel håll. Där är det. Jesus, ja. Jag har inte fattat att jag hundar med mig tidigare. Jag vet hur det syns, men vad är det? 25 meter om en steg. Den kommer därifrån, ja, där du nosar. Alice, nej. Nu vänder vi. Kom, Alice, kom, kom. Nej, Merano, kom, kom. Gött att vinna låg åt rätt håll. Ja, alltså ingen av dem hoppade igång. Det här var liksom inte bra. Hur kom duvorna i? De måste vara korkare. Ja, de har inte fattat. Det är de där som ni får jaga. Nej, men jag ser blicken. Kolla ögonen på honom. Nu har vi närbild. Oj. Jag ser vad som rör sig gärna på det till och med. Nej. Hörde. Jag vill ha mina fingrar i behåll. Han somnar. Jag tjatar ihjäl dig. Nej, mer än så då. Jag inte få för mycket framåt lyft för att döna vid. Det är lite osäker på vad det är. Ska du valla eller ska du jaga? Eller har du svårt att låta bli bara? Du tycker det är roligt när det rör sig. Ja, det är bra. Det är nyfiken. Hej! Ja, Kamos! Jag vet att jag låter dig jaga duvorna, då håller jag koll på Merano. Triggar den så triggar den. Ja, då kommer inte tillbaka så mycket den ropar. Ja, ja, hej, vänta! Vi ska gå en egen vända du och jag. Nej, kom här! Nu går vi. Ja, vi ska gå hem. Kom, kom! Sessa! Oh, han fattar. Han börjar fatta. Även om han är ung och stolgen. Så, Merano, vi går ut. Kom igen. Det är bra, Sessa. Det räcker med varning om vi inte har några... Nej, vi ska inte göra några örhängen. Inga hål i öronen. Hej! Så är det, det är bra. Jag inte säger ifrån för mycket. Tappas där. Det går ju bra när man får fart på er, för man möts man så blir det kalabalik. Alltså Sessa och Molly 2 meter till vänster om oss nu. Det kommer Sessa. Det sitter runt om för mycket, för då blir ju han nästan. Kom, kom, Alice. Filma lite att vi är nere på torget. Vänta, nej, locka inte Bumerano för det blir han alldeles kassig. Sessa är på väg ur löpet. Det är bra. Nu jobbar han med dem istället för att hoppa på dem. Det tar lite tid med. Han är jätteduktig här nu. Det behöver inte Sessa. Det är en vacker kväll i alla fall. Den här regnandet som har varit. Men du får inte pissa på varandra nu. Vänta. Vi lever och äter mat. Ja, mat, jag vet ju vad det betyder. Jag hade lite bråttom ut. Åh, ja. Vi är en kort vän. Jajamän. Ja, vi ska. Ja, vi går hem och äter mat. Jajamän. Det blir lite trött då. Jajamän. Det är inte längre att vända om man har satt sig fri. Ja, bra. Inte det någon lilla här. Han försöker bevästra henne, vet du väl, i handen som drar igång det. Han får ta och göra det. Han blir så påretat honom sist han går igång. Bryt, hej, bryt. Bryt, det är rasthåsk, annars kommer det riva någonstans. Med ramt, det går. Har du löpet över i värsta fall?